Tjena som Master Trios, och innan den här videon börjar vill jag bara säga att början av videon kom inte med, så jag sitter i videon och babblar i början om att jag har förlorat video, och jag har förlorat mycket mer än vad jag trodde att jag hade förlorat, så ja. Mycket har ni gått miste om, men jag berättar så ni kan typ förstå lite vad som har hänt, så ja. Ni har också missat dagens skylt i uppdragsrummet, så ja, det är Busan King som skrev gör en automatisk form, och det är det här avsnittet går ut på ifall ni undrar, så ja, grattis Busan, du var först att skriva det här, så ja, du fick hamna med i fucking rummet som av grymhet, så ja, nu börjar videon. Wow, ni har seriöst missat allt i det här avsnittet. Allt, nästan. På grund av att... När jag högg där nere så ropade min mamma på mig så jag behövde gå. Och jag glömde att sluta spela in. Och när jag kom tillbaka så började jag spela in igen. För jag trodde att jag hade börjat spela in. Så jag tänkte börja spela in. Men då slutade jag spela in. Så allting jag har gjort och allt jag har sagt och allting är borta i hela videon. Så... Ja, alltså för mycket har hänt för att förklara. Det här avsnittet som jag inte fått med har varit en jävla berg- och dalbana av känslor. Ni har inte sett det här. Jag har grävt det här, satt ut dirten här, satt lite torches, lite fint. Jag har varit nere i minen. Jag skulle skaffa bows till en dispenser, eller strings. För jag hade inga strings hemma. Och då dog jag och jag fick inte tillbaka all mina saker, jag fick tillbaka hälften av mina saker. Så nästan allting var borta, men jag hade såklart ironen kvar i kistan hemma, vilket var en jävla tur. Så jag hade kunnat göra klart min iron här, vårt hus sprängdes upp, jag byggde tillbaka det. Ja, det var skeletonfest i mitt hus. Minen... Så ni har missat jävligt mycket, jag vet inte riktigt. Jag måste kolla tiden på de 9 minuter spelade in. Så det är... Vi har lite tid kvar att spela in, men jag vet inte riktigt vad jag ska göra nu. För få dispensers... Okej, alltså nu får vi bara köra helt. För det där var jävligt sorgligt. Men en creeper sprängde upp i princip. Hela den här delen sprängde upp. Hela delen av trappan. Jag vet inte om den sprängde ner någonting här nere. Jag hoppas inte det. Nej, bra. Den sprängde i alla fall lite av taket. Den sprängde vägen här. Och så kom det skeletons in genom väggen. Och så hade de fest. Men... ja, jag vet inte exakt hur mycket jag missat faktiskt. Men det slutade när jag var där och bara... Ja, men nu kör vi lite snabbspolning. Så ja, det är det ni har missat. Men eftersom avsnittet fortfarande håller på. Så... fortsätter jag med vårt uppdrag. Vi ska skaffa massa seeds. Jag pekar fortfarande för jag är mentalt handikappad. Vi ska dit. Jag kan ju bara slå i Minecraft, men jag måste peka. Så det är bara slå sönder lite gräs så får man några stacks. Vi lägger det här så vi ser mycket. Och jag sänker ljudet lite för det här kanske låter mycket. Men annat än det så har det inte hänt så mycket. Jag dog, jag vänner. Ja, jag dog 4 gånger. Jag sprängde så en creeper och flög upp i luften. När jag landade sprängdes en till creeper så jag dog. Sen gick jag ner utan grejer och försökte hitta saker som var i vatten överallt. Jag puttades tillbaka så kom det en massa skeletons och creepers och spindlar och zombies överallt och försökte slå mig. Så dödade de mig. Och så despawnade hälften av mina saker. Eller så sprängde de creeper upp det i luften. Ja... Det var helt kaos. Ja, ni glömde... Eller ja, ni missade också lite tjejskrik. What? Det blev lila. Om man slänger det här, är det lila i luften? Okej, okay, yeah, whatever. Det ser den säkert glitchar ur lite. Eller är det bara när man hugger ner det där? Ja, när man hugger... Wow. Det blev en seed. Fett kul. Not sure, ifall ni kollar på det här, vilket ni förmodligen inte gör. Jag hittar en bug åt er.
kan ge mig pengar. För jag har räddat Minecraft. Men då har jag lärt mig någonting nytt idag. För ifall man... Så, ifall man vill ha double tall grass, tycker man... Vänta, hur fan fick jag double tall grass? Egentligen? Wow. Man kan få antingen seeds eller... Jag är förvirrad. Okej, alla textures bara helt går och lägger sig just nu. Vad händer om man hugger blommorna? Okej, de funkar. Jag tror att en seed räcker inte riktigt. Men ja, ni har missat väldigt mycket av, så jag ber om ursäkt för det. Det var mitt fel. Jag erkänner till brottet. Jag vill ha seeds, inte double tall grass. Okej. Mm. Ser att det blir en blomma innan det försvinner ibland? Den här. Ja, det blir en blomma innan det försvinner. Det är ganska buggigt. Men så är det när man köper en snapshot. Ja. Men jag gör det för att då kan vi ha massa andra... Men sluta! massa andra saker som inte andra YouTubers har. Men i sina Let's Plays så jag vet att det ska vara lite speciell. Men, så ja, det är mest därför. Jag hatar när det blir sådär ett block. Okej, vi har snart en stack. Då kan vi börja gå och plantera. Okej, 60. Så, 64. Ja, vi får se vårt hus där under kameleonten. Ja, när jag kollat på gamla avsnitt så vet ni vad jag snackar om. Hej, gris. Hej då, gris. Jag måste upp här. No shit. Men det är så när man inte får någonting att snacka om, då så säger man vad man gör. Bara, ja, vi ska gå till huset. Ja, vi ska upp här. Vi ska hem nu och hämta lite grejer. Det är, om ni ser när YouTubers säger det, så är det för att de inte har någonting att snacka om. Och de vill bara säga någonting för att de ska se proffsiga ut. Jag gör det väldigt mycket, jag känner. Ja, vi sover. Och det ni ser där, ifall ni... ser i chatten Game of Wars updated, så kan ni nog gissa vad som hände. Jag gick in med fel version av Minecraft och behövde fuska tillbaka alla grejer jag hade. Men jag fuskade ingenting. Jag tog inte någonting jag inte hade. Det var innan jag började spela in, så jag loggade in med 1.7.9 och då försvann allting i mitt inventory. Men det är ingen större fara. Okej, nu ska vi plantera vatten. För plantera vatten är viktigt. Man planterar vatten. Okej, så vattnet verkar räcka. Det är ett väldigt bra tecken. Ja, ett väldigt bra sak. Vi hugger taket så är ett block högre. Jag kan inte klara av det här. Vi kanske borde hugga ännu ett block högre faktiskt. Så man kan... Ja, jag vet inte. Ah, what? Någonting puttade tillbaka mig. Ja, det var säkert vattnet jag gick här. Eller jag vet inte, för det puttade inte riktigt. Vad var det? Och så kommer det där ljudet också. Så är Herobrine. Fan vad coolt att träffa Herobrine i en Let's Play. Kan det växa när jag har ett block omför sig? Ja, om det inte kan det så är det inte mitt problem. Och då får sidan leva med det. Ah, det är inte ljus här. Jag har bara en torch. Hoppas det räcker. På andra sidan kommer det inte räcka. Ah, jag hatar det här när man går på dem. Vi kommer inte behöva göra det för vi kommer ha en knapp som leder med redstone till dispensers. Som skjuter ut vatten på dem. Åh. Ja! Vi måste gå och hämta torches.
Nej, det behöver vi inte alls det. Vi har kol här. Så. 12 torches. Så är det lite enkelt. Det är fördelen med att ha det här under marken. Man kan hitta torches lätt. För det är viktigt. Här är grottan. Så jag ber verkligen om ursäkt att ni inte såg hela avsnittet. Jag skrek manligt när det var en creeper i mitt hus. Och ja, ni missade det. Kan vara bra, ni kanske hade fått tinnitus av mitt manliga skrik. Okej, det här tog längre tid än jag trodde. Att vi hugger sönder taket. Vi måste verkligen skaffa diamonds. Vi har inga diamonds. Jag kommer förmodligen aldrig hitta det med mina Minecraft skills. Nej. Jag trodde jag var populär, men det var ett spel. Och jättemånga gillar min skatevideo där jag ramlar. Jag vet inte om jag ska vara glad att ni gillar den eller hatar er för att ni gillar den. För det betyder att ni gillar att jag ramlar. Men jag blir också inte glad ifall ni dislikar den. För det gör det ont. Och att få ännu mer hate hade sårat mitt hjärta. Men jag gillar inte att få likes heller, jag vet inte. Ni ska inte göra någonting, okej? Okay? Kommer det här verkligen rinna ner nu? Ifall vattnet går här, kommer det inte bara stanna där? Eller kommer det rinna? Det är ju frågan. Ifall man släpper ner det här vattnet. Och så kommer det mer vatten där, vad händer då? Vi borde inte släppa ner det vattnet. Så. Okej, så nu lägger vi ut lite mer torches exakt på det där blocket menar jag. Och nu planterar vi ännu mer seds. Åh nej, jag hade också massa bones vi kunde använda. Till ett bone meal det här. Så det hade gått bättre. Eller jag vet inte, det hade inte gjort någon skillnad för vi har tillräckligt med seeds. Det har gått åt en halv stack och ja. Ja, jag vill verkligen lämna bort de här och bara ha den så. För ifall man går ner här så kan man inte komma upp annars. Ah, jag tror jag har en idé. Så. Så är det som man kan plocka ut den. Utan att, eller man kommer fortfarande bli blöt. Om jag är så då, kan man fortfarande plocka upp? Jag tror inte det. Jag vet inte hur vi ska lösa det. Det kan inte lösas. Okej, vänta. Vi får gå ner via vattnet för jag vill inte hoppa sönder någonting. Okej, nu har vi planterat vår wheat farm. Den här är mycket bättre än den förra. Den som är där uppe. Den blev ingen bra. Så, ja. Om ni har tips på hur man gör en bra sån här farm så, eller, ja, jag vet. Ni kan länka en video ifall det finns någon bra tutorial. Fast jag vill helst försöka lista ut det själv. Men vi kan ju göra ett litet test. Vi kan ta 2 water buckets. Vänta. Vi får springa upp och hämta vatten. Vi måste ha fler buckets. 1, 2, 3, 4. Ja, 1, 2, 3, 4. Sådär. Och så gör vi vatten av dem. Vi kommer inte få plats, vi måste lägga lite saker i kistan. Inget går som planerat idag. Men vi har 3 bows av någon anledning. Skeletten sån här var snäll efter jag hade dött. Bam. Bam, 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 bam. Sådär. Jag hatar den här blocket. Kan man
för bort den. Vänta, vad är det med? Man öppnar en kista, tror jag. Okej, den här stör mig. Ja, vi får leva med det. Jag tror det har med att vi kör på snapshoten, så ibland så buggar den. Okej, så vi gör ett litet test nu. Att vi släpper ut. Vi har en bucket för lite, skojar du med mig? Nej, det har vi inte. Okej. Om vi sätter ut. Måste gräva ett hål i väggen. Så använder vi den helaste pickaxen du någonsin har sett. Och så går ni sönder också. Tack för er support. Okej. Och så sätter vi ut nu. Nej, vänta, vi kan inte sätta ut vatten nu för allting är inte fullvuxet. Så det är ingen bra idé. Åh, vi har fett mycket bone. 54 bone meal, det kanske räcker för en rad. Eller ja, en avdelning, menar jag. Det verkade det göra. Jag tror det var mer bones hemma också. Okej, det drar hem lite mer. Jag vet inte om vad ska jag snacka om just nu. För jag hade sagt så mycket förut, så jag vet inte vad jag har sagt och inte. Jag har inga fler bone meal. Men vi kan ju i alla fall pröva det nu, för nu. Vi har lite weed så vi kommer få tillbaka seeds i alla fall. Det hade vi ändå fått. Ah, ja. Terrios är inte smart. Det där ljudet gillar jag inte. Sluta. Vatten där. Oh shit, det här gick inte bra. Vatten där. Se vad som händer. De bara kopplar sig direkt till dem. Om vi blockerar av dem. Okej, de attrakterar till varandra. Så vi gör ett snabbt crafting table här. Vänta, vi tar upp det här vattnet för det förstör just nu. Vi planterar tillbaks det, för det är fullt just nu. Om vi lägger slabs så kommer det inte att attrakteras här för mig. 55 slabs. Jag tror det räcker. Hade jag sönder någonting? Det lät som det. Ah, ja. Vi sätter slabs över vattnet. Varje gång jag går här. Ja, jag hade sönder någonting. Hur ska vi sätta slabsen nu? Får jag? Geni! Vänta, det blockerar vattnet. Oh no! Okej, bokstavligt talat. Oh no. Hur ska vi göra? Om vi lägger en till block så. Så. Jag vill att det ska vara liksom blocket under det. Det går inte att göra det. Och jag bara sänder allting just nu. Men det blir ett helt block. Det här går ju inte. Ja, vi måste förstöra ännu mer och sätta ut ett block. Okej, det förstör inte. Bra. Nu ser Terrius har alla lösningar. Inte riktigt lösningar, men kan de här sluta? Snart gör jag ett jävla plugin för att inte kunna hoppa på saker. Vet ni hur extra smart jag är? Jag kunde bara använda wheaten istället.
skulle jag tänkt? Therese kan inte tänka. Den här försvann utan anledning. Behöver de mer ljus? Kanske gör det. Sätter du lite mer ljus. Okej. Okay. Nu! För. Okej. Okay. Nu prövar vi att sätta ut två vatten där och jag når inte. Ett vatten där och ett vatten där. Jag vet inte hur det här kommer att sluta. Jag är jättenervös! Jag hatar mitt liv. Nu är jag ledsen. Väldigt ledsen. Vart tog allting ens vägen? Ramlade det bara in? Alltså, hur ska vi fixa så vattnet inte åker in där? Ah! Nu börjar jag förstå lite. Vi tar in de här. ni som är bra på Minecraft har säkert bara jävla idiot hela avsnittet. Det var ner varje avsnitt. Men nu vet jag, tror jag. Hoppas jag. Vill jag. Att nu kan vi sätta där, slab där, utan att vattnet försvinner. Logic! Har ni talat om det? Inte jag. Alltså, nu måste vi plantera allting igen. Det är min favoritdel av att farma. Plantera! Jag har slösat så mycket bone meal på ingenting. Okej. Okay. Det här är sista försöket, sen måste vi nog avsluta avsnittet. Det rimmade. Eller ja, nej. Inte ens i närheten. Oj. Oj. Hur gick det här då? Det fastnar där nere. Det rinner inte hit, helt enkelt. Ja. Jag får nog kolla upp en video hur man gör en automatisk farm. Jag kanske borde gjort det. Så tyvärr kan jag inte tända den första facklan. Jag har fortfarande inte klarat av det, så... Varför rinner det fortfarande från dig? Okej. Okay. Konstigt. Jag vill ha min dirt. Hörru. Där kommer den. Plupp. Så ja. Tack så mycket för att ni kollade på det här avsnittet. Jag hoppas ni gillade det. Ifall ni gjorde det, glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så får ni ha det så bra. Och hej då!